Jag tänkte jag skulle sätta igång med att försöka ringa in skolfederation på den här, i den här floran av federationer. Staffan hade en bild uppe med ungefär med federationerna och Leif hade en bild uppe med ännu fler federationer. Jag har inte riktigt tid att beskriva hur vi förhåller oss till alla de här federationerna runt omkring. Men jag tror att för den som inte kanske jobbar så mycket i utbildningssektorn så kan man tycka att det är lite tätt med federationer där. Och varför alla dessa federationer? Varför har man inte en? Och det finns säkert en historia bakom där. Varför finns just de här federationerna som finns där idag? Men nu när de finns där så kan man titta på de här federationerna och konstatera att precis som med vilka andra produkter som helst så är det ganska svårt att bygga ett väldigt tydligt värde om man försöker nå alla användare och lösa alla deras problem. Men kan vi ringa ner här, skopa in vår användarbas och också skopa in uppgiften vi försöker lösa så att det blir specifikt. Vi når en specifik användargrupp och vi försöker lösa ett specifikt problem så kan vi också nå ett mycket större värde. Och det tror jag precis det som har hänt också här i utbildningssektorn. Och tittar vi på till exempel Svami då och skolfederation så ser vi att det som skiljer oss där är i huvudsak användarbasen. Där Svami riktar sig till de här högre utbildning och forskning och skolfederation tar resten, lite förenklat då, grundskola, gymnasie och vuxenutbildning. Men uppgiften vi försöker lösa är i princip densamma. Det handlar om access till olika typer av e-tjänster. Hoppar vi ett steg ner till Eduroam så finns Eduroam i båda de här kontexterna. De finns i Svami-kontexten och det finns i skolfederation som en tilläggstjänst. Men man försöker lösa ett annat problem. Uppgiften man försöker lösa är någonting annat. Här försöker vi lösa problemet med internetaccess och federera internetaccessen. Så att det här genererar lite olika federationer och man bygger bättre värde genom att kunna vara mer specifik i de här federationerna. Längst ner ser vi Edugain och då pratar vi interfederation. Och när man kommer på en smart lösning att faktiskt göra båda sakerna. Vi kommer få höra mer om Edugain senare tror jag, men genom att bygga de här specifika federationerna, skapa mycket värde i dem, så kan vi också interfederera mellan varandra och faktiskt ta del av varandras värde i de här olika federationerna. Lite kort om skolfederation och hur vi förhåller oss till de andra federationerna. Och tittar man på det värdet som vi försöker skapa inom skolfederation så har det formulerats i en vision som inte är en sån här kort och klatschig management slogan, en one-liner som alla kan hänga upp på väggen och minnas hur den låter, utan det är lite mer pluralistiska mål här kan vi säga. Och utan att gå igenom varje mål här så någon myntar uttrycket att skolfederation ska vara smal och grund. Och det är precis så, vi fokuserar verkligen på den här inloggningsdelen och vi bygger inte en stor inloggningstjänst. Vi bygger egentligen inte mycket tjänster överhuvudtaget utan vi tillhandahåller den här lilla delen infrastruktur som krävs för att ta bort ett antal trösklar för att möjliggöra det här för e-tjänstleverantörer och skolor att kunna bygga bra inloggningstjänster och bra användaranpassade flöden just för sin profil. Så att uppdraget är egentligen att försöka att inte synas. Försök att göra det här på enklast möjliga sätt. Tillhandahåll infrastrukturen och sätta upp de gemensamma reglerna, det gemensamma ramverket. Håll den standarden som krävs för att vi ska kunna göra det här informationsutbytet inom federationen. Och medlemmarna som vi har i skolfederation kan vara två typer. Vi har skolhuvudmän som är egentligen skolformer enligt skollagen. Och vi tar inte Svamids delar. Det kan vara myndigheter och vi har idag 40 stycken medlemmar vid just skolhuvudmän. Av dem så är det 2 stycken friskolor och 38 kommuner. Och man kan tycka att 38 kommuner är en bit ifrån de här 290 kommunerna som finns i landet. Men då ska man veta att de största kommunerna är anslutna och vi har också en konstant tillväxt. Skolfederation är ju frivillig. Det finns inget direktiv om att ansluta till skolfederation för de här skolorna utan det har växt fram genom engagemang mellan skolhuvudmän, e-tjänstleverantörer och ett antal systemleverantörer. Vad det gäller e-tjänstleverantörerna så egentligen det finns ett kriterium för att få kliva in som medlem i skolfederation och det är att någon skolhuvudman har rekommenderat den. Så att vem som helst kan inte anmäla sig som e-tjänstleverantör om man inte får åtminstone en skolhuvudman att rekommendera en för anslutning. 29 sådana finns anslutna och i det ingår alla de största förlagen idag. Finns med där.
Och medlemsutvecklingen under tiden har sett ut ungefär på det här sättet. Ganska jämn och stadig ökning. Man kan se att våren 2013 så hände någonting. Där ökade det lite mer än den här rätt linjära ökningen. Och det ser man också på det här diagrammet att det var tjänsteleverantörer som strömmade till där. Och det kan möjligen korrelera med att det fanns med i en upphandling som gjordes av Stockholm. Och kanske då blev extra intressant att ansluta som tjänstleverantör. Så totalt sett nu är vi 69 medlemmar och vi har diskuterat med andra potentiella då medlemmar. Så det verkar som att det, tillströmningen fortsätter kan ungefär på det här sättet under 2015 också. De passerade milstenarna då i en sån här statusrapport. Det första som gjordes var att börja utveckla de system som krävdes så där. Och det gjordes tidigt ett strategiskt beslut att faktiskt utveckla de här systemen själv. Man skulle kunna göra det här i samverkan med många. Det finns många open source-lösningar för det här också. Men vi kände från vår sida att vi behövde ta ett strategiskt grepp, äga de här produkterna själva och styra utvecklingen själva då för Skolfederation. Och sen inte minst då etablera de här processerna och rutinerna som krävs för det här. Det är lite förvånansvärt egentligen när man tittar på resultatet av det vi gör. Det är nästan bara en XML-fil som publiceras på nätet med lite text i. Svårare än så är det inte. Sen bygger vi lite andra tjänster runt omkring det här, men det är kärnan i vår leverans. Och det krävs ganska mycket processer, rutiner och mycket hantering för att få det där att verkligen fungera och vara säkert. Standardiserade attribut har vi jobbat med och det görs inom SIS. Och det finns en standardiserad attributslista som inte är obligatorisk men som vi rekommenderar att förhålla sig till. Och när man använder attributen som finns standardiserat, att man verkligen uttrycker dem på det sättet som standarden säger. De här attributen fortsätter att utvecklas och vi jobbar i en grupp där inom SIS för att vidareutveckla attributen. Det finns en testbädd där en test-IDP och en test-SP finns ansluten och den är öppen för alla så att det inte bara för medlemmar utan man vill att systemleverantörer också ska kunna kliva in och testa sina produkter och också lära sig köra mot Skolfederation. Under året så lanserade vi Edgerome som jag var inne på tidigare också som en tilläggstjänst då till Skolfederation. Och vi har också satt en standard för signalering av tillitsnivå, hur det då ska gå till inom Skolfederation. Så att det finns idag två tillitsnivåer där den ena tillitsnivån kallar vi för bas. Och det är det enda man uppfyller då egentligen, att vara medlem i Skolfederation. Har man klarat av det, då uppfyller man tillitsnivån bas. Tillitsnivån högre än så, den kallas för 2FA, står helt enkelt för tvåfaktorautentisering. Och så det som jag tycker är den intressantaste sliden här idag, det är egentligen vad har vi framför oss? Den första punkten här skulle jag vilja skicka ut lite i det här rummet för att vi ser att det är ganska kämpigt för små tjänsteleverantörer i den här sektorn. Det finns många sådana. De har väldigt liten budget, de har begränsad egen IT-kompetens, särskilt inom det här området. Och det är en ganska hög tröskel för dem att ansluta till federationen. Medlemsavgiften är inte det svåra, men det ska göra systemanpassningar och man ska förstå vad det här är för någonting. Och inom Skolfederation så har vi ett smalt och litet uppdrag och vi aktar oss noga för att försöka springa ut och göra saker som leverantörer gör där ute. Så att här skulle jag verkligen skicka ut en boll och se till att tänk om någon kan hitta en bra lösning för det där. Förprovisionering av användare e-tjänster, också jätteintressant. Inför varje terminstart när en lärare ska börja jobba med sina elevers konton och eleverna ännu inte har loggat in så blir det en intressant frågeställning som vi pratar med våra tjänsteleverantörer om. Och jag är väldigt intresserad att höra vad Erik tänker berätta om Skim i eftermiddag för jag tror att det finns kanske en del av lösningen, eller hela. Sen hoppas vi kunna gå från en drivande roll till en stöttande. Vi har väldigt mycket varit ute och marknadsfört Skolfederation, lanserat och försökt driva på den här tillväxten och dra in medlemmar. Och vi hoppas att det här kan ske lite mer ute i kommunförbund och utbildningsförbund och att vi kanske mer kan gå in som stöttande till det. Och sen har det fortsatt en utveckling av system och processer. Och det var allt jag tänkte säga. 15 sekunder till godo, tror jag. Jättebra, tack.